Er allihopa, det är Joel här. Hoppas ni mår bra idag denna tisdag. Nu vill jag bara berätta att nu är det dags att ta fram solbrillor och shortsen och även solskyddet. Nu säger vi hej då till aprilvädret. Så kan ni se här. Ja, nu blir det bara varmare och varmare. Så ser det ut. Så nu är det dags att njuta av glass i solen. Så ser det ut. Soligt läge. Nu kommer äntligen värmen lagom till den stundande långhelgen. Nu blir det bara varmare och varmare. Hej då aprilväder, solbrillor, shorts och engångsgrill kan plockas fram. Till helgen blir det 20 grader varmt och vårvärmen är äntligen här på riktigt. Valborg har firats 1 maj. Majtåget har passerat. Aprilvädret var i år som namnet antyder mycket opålitligt. Men nu i maj blir det varmt redan första veckan. På söndag kan det möjligtvis gå upp till 20 grader, säger Maria Jönsson, meteorolog på Forecka. Extra kul blir det för alla som är lediga på torsdagen under Kristi himmelfärdsdagen och ännu roligare om man är ledig på fredagen som en klämdag, för då får man njuta av värmen men under hela långhelgen. Såväl på torsdagen som på fredagen blir det 16-17 grader varmt, säger Maria Jönsson. På lördagen blir det mest soligt väder. Temperaturen går upp mot mellan 15-18 grader. Och på söndag blir det upp till 20 grader värme. Generellt blir det stadigt väder med goda solchanser under hela den kommande 10-dagars perioden. Det är än så länge för tidigt att plocka fram badkläderna, men grillen är i definitivt läge för. För min del så får jag vänta med att bada, men det är absolut grillväder. Jag har ett högtryck som växer in söderifrån. Från och med onsdagen och det blir mest soligt dagarna efter, säger Maria Jönsson. Successivt blir det allt varmare och värmen håller även i sig under början på nästa vecka. Från och med tisdag blir det lite svalare, då blir det omkring 15 grader och på onsdag ser det ut som det är ostadigt med risk för regnskurar och ett väder som håller i sig på torsdagen. Så jag tycker absolut att man ska passa på att njuta till helgen. Ja. Så ni får passa på att njuta av glass och solbrillor på. Så passa på nu till långhelgen då det blir riktigt varmt. Så hoppas ni får en bra långhelg då i den här härliga sommarvärmen som kommer. Så ha det så bra. Hej då.